De här bommarna. Det är rätt. Ja då. Det är bra. Sophie. Vi avbryter där nere. Byter vi varv. Samma likadant. Möter upp min i skänken där. Just nu har jag flyttbetygen. Jag jobbar min i skänken så det tar lite tid där. Just och då får du vara kvar ännu mer på högertygen så att du får liksom fatt det där inne bak. Ännu ett snäpp Elin. Han är lite som mig, han är bra. Den är lite undan in i skänken här inne. Utan att du får känslan av att den liksom springer iväg. Den är ju liksom flyktig också för dina hjälper, va? Liksom att den följer hjälperna och har respekt för dem. Sök igen kontakt och stödet fram till handen. Ja, det är rätt, det är bra. Led min med handen där. Kom lite försiktigt in i skänken. Kom kvar på yttertygen. Koll på in och bak här. Just det, här till där. Jag känner att det är mer skänken du använder. Även ögonbommen där så att det sitter just nu. Flytta upp ytterligare. Ja, då, håll kvar på den. Ja, då, det är rätt. Det är rätt. Håll kvar på den. Ja.
det lossnar lite grann där så släpper det inte så mycket. Ja. Då kan du liksom ha den lite mer där. Och låtringar kan också kunna ha sig lite mer när den kommer runt i svängen. Bra, tack. Ledning, led. Kom ner. Just. Snyggt. Understöd. Snyggt. Understöd. Super. Kom ner, ja. Möt upp miniskänken. Bygg upp kontakterna. Bra, Sofie. Bra! Kom ner. Lite upp ytterligare. Såja, snyggt. Härligt. Precis det där vi är ute efter. Du känner nu när du kommer upp mot himlen så ligger du väldigt nära. Du kan liksom få den att växla utan att den går iväg. Super. Underbart. Precis.